Välkommen till Aftonlands. Jag vill börja med att klargöra att jag älskar när det går bra för folk. Jag älskar verkligen när det går bra för folk. Däremot hatar jag när det går bra för hönor. Det gör jag verkligen. Alltså, vi hade en pianospelande höna här förra veckan. Det blev ett väldigt driv. Det får jag ju hålla med om. Publiken kunde knappt sitta still. Men det är inte det att inte jag får beundrarbrev. Det är inte det. Jag fick det här till exempel i veckan. Titta. Här står det. Tänker på dig. Och blir förbannad. Men jag fick i alla fall ett kort. Men hönan fick den här, hon fick en låda med beundrarbrev. Och det är klart det känns sånt. Det känns. Och några av de här breven råkade jag öppna. Det var ju inte alls meningen, naturligtvis. Jag såg inte att stod hönan Hulda, så såg ut som Annika Lantz. Och där stod det vid flera tillfällen, ska inte du och hönan göra någonting tillsammans? Men allvarligt talat, jag har lite integritet kvar. Ja, hallå. Jag tyckte jag såg Annika Lantz och hönan. Och de, jag ville bara tipsa om det här, inte för att jag har något att vinna på. Men de bytte telefonnummer faktiskt. Nu vet ni det. Vi hade bokat hönan, vi har bokat upp studio. Vi har en jävla hit på gång här. Och sen så ryktas det om att hönan drar vidare till något annat producentteam. Sånt där gillar vi inte. Jag vet inte om det är Max Martin och hela det gänget. Ja, det är inget bekräftat, utan snacket går. Snacket går. Men varför skulle jag samarbeta med en höna? Det är ju helt absurt, allvarligt talat. Det är som om Kronfågel skulle börja frysa in programledare. Det är inte klokt. Men för oss är det en stor grej. För oss är det en stor grej. Vi trodde att vi hade option på det här. Att om vi blev tillfrågade och då vill vi slutföra. Ja, men det är inte så jobbar vi. Det är professionellt här. Och om hönan drar iväg, okej. Okay. Det är en diss. Vad ska jag göra? Vad ska vi göra? Det är svårt att höra, men det blir jävla rock'n'roll sen när man lägger på basen. Vad ska vi göra? Är det pianissimo eller lento, tycker du? Vad ska vi ta det i? I'm not a girl, sen så kommer du in. Not yet a chicken. Alltså varenda sekund som tickar förlorar vi cash. Och men det... La gallina no llega acá, luego... Le voy a cortar el cogote. Fan vad bra du sitter nu. Ta 5 minuter, vila du. Här händer absolut ingenting intressant. Du... Nej men lägg av, här finns in. Herregud. Hörrni, vilken valspurt vi har haft. Vilken valspurt. Vi har haft en kristdemokrat som vill ha porr på tv, fast ändå inte. Och så tar vi bara avgår istället. Och så har moderaten Anna Kindberg lockats med utvikningsbilder på sig själv. Tack och lov. Alltså det är inget fel på Bo Lundgren, så, men han har ju lite av det här buktalardocksutseendet som man inte riktigt går igång på. Är inte det? Hej! Jag tycker inte att man ska ha katter i bostäder. Stoppa fastighetsskatten. Ja. Och det är allt jag sagt för övrigt, att bakom en framgångsrik politiker så hittar man alltid en väl manikurerad tumnagel. Så det. Men sen så har det också varit ganska mycket rasistprat i våra valstugor den här veckan. Men Uppdrag granskning missade att besöka ett av partierna och där täckte Aftonlands upp, så att säga. Vi har varit på besök i Sverigedemokraternas vallokal. Det var då mina polare chilenare, och det är ju härligt med de här stora liksom, familjerna och sammanhållningen, och deras kultur är liksom fascinerande. Jag tycker vi ska ta emot fler. Alltså. Jag tror att det är bra för oss svenskar. Mm. När vi sen konfronterade Lars Stefan Andersson med de här uppgifterna, så backade han helt och sa: jag har aldrig sagt så, jag är ju rasist, jag hatar invandrare, jag blev provocerad till att säga det här, som jag aldrig sagt alltså, säger han. Sen var det ju 11 september i onsdags, och säkerhetsåtgärderna har ju varit enorma över hela världen, har det känts som. Och redan förra helgen faktiskt så hade Svenska Dagbladet den här första sidan. Och där det står: kontrollen för turisterna som vill ta färjan till Liberty Island är rigorös.
samtliga får sin bild jämförd med kända terrorister. Så det tycker jag känns väldigt bra, för man ser den här, det här ser ju otroligt misstänkt ut, den här personen. Nej men Alva, ni kan skratta, men titta här, det är ju, titta. Lika som bär. Det är otroligt läskigt och obehagligt. Tur att de kollar det i alla fall. Men nu har vi ju kommit fram till 13 september. Fredagen den 13. Och det är ju en dag som är så pass läskig så den fick sin egen skräckfilm på 80-talet. Men jag ska också passa på att säga att för många människor så är inte fredagen den 13 den läskigaste film de sett. Göran Perssons läskigaste film. Söndagen den 15. Kristina Stenbecks läskigaste film. Sonen som far glömde. Lars Leijonborgs läskigaste film. Alien, i Rinkeby kan ingen förstå vad du skriker. Och den här veckan har jag också bjudit på en sjö av valdebatter. Och jag måste säga, det absolut roligaste med de här valdebatterna, det är ju nickarna. Jag blir så till mig när jag tänker på det. Det är de här nickarna, du vet, de här härliga ungdomarna som är så engagerade. De har inte drabbats av den här politiska likstilheten än. Vi ska titta på några exempel här från debatten mellan Bob och Gör. Titta till vänster, ser ni nickan där? Ser ni henne? Vänta, vi ska se om vi kan få henne lite långsammare. Nu sitter hon ju lite... Ja, titta. Där. Ja, där har vi två stycken uppe till vänster. Där nickar de. Just det. Jag har blivit så otroligt förtjust i de här nickarna. Så jag har beställt några hit till i Aftonland. Så jag vet inte, var sitter ni någonstans nu? Nu har vi er. Där sitter ni. Ja, där sitter ni. Det var roligt. Och ni tänker hålla med i allt jag säger? Ja, det kommer ni göra. Ja. Och ni vet vilken nästa gäst är naturligtvis. Och det är roligt. Ja, det är roligt. Inte utan. Välkommen Alice Ba. Tjusig, nyekiperad har du avslöjat. Myrorna. Fantastiskt. Ja. Underbart. Alice, det apropå hur snygg du är nu så vill jag bara fråga en sak som jag har funderat på. Om du och jag skulle gifta oss och ha dubbelt efternamn, vad skulle det bli då, Annika och Alice? Balans. Eller hur? Men eller hur? Ja, det är så... Nej, det blir det inte, det blir balans. Ja. Men det var inte därför, jag tog inte hit dig för att fria. Nej. Jag gjorde inte det. Du kan känna dig lättad. Du har ju precis avslutat de här partiledarutfrågningarna på TV4. Ja. Och då är ju naturligtvis den fråga man först kommer att tänka på. Vilken av partiledarna skulle du helst vilja nypa i stjärten? Ja. Som jag helst skulle vilja nypa i stjärten. Nej men ja, Göran Persson har väl mest att ta i. Jo, man får bäst grepp. Ja, eller Lundgren kanske man får en roligare reaktion. Fast han är hård. Jag tror att han är hård. Ja, han är buktalad docka. Ja. Ja, men det blir nog kanske Göran då. För Leijonborg är ju så här smal, det blir bara ben. Ja, det är sant. Men ingen av brudarna? Maud. Ja, hon är lite god. Ja, det tycker jag. Faktiskt. Maud är lite konventionell. Ja, jag är alldeles för konventionell. Men Maud kanske. Ja, jag säger Maud. Maud eller Göran? Maud eller Göran. Maud, sa jag nog då. Jaha, nu svängde vi. Ja, okay, svängde. Vem hade det fastaste handslaget? Det var nog Maria Wettersand. Jaha, lite benig också? Nej, inte benig. Hon är så här bestämd, okay. Rak. Och vem hade godast parfym? Jag var inte så nära. Det är inte det att man tänker på doften när man träffar dem. Nej, det är det som är tråkigt. Ja. Maud luktade lite gott, tror jag. Laggård, eller på att säga. Ja, nej, inte laggård. Fräscht. Ja, lite fräscht. Så här. Tvål. Maud luktar tvål och du vill ta henne i dem. Ja, nej, men Alf Svensson. Han luktade. Gjorde han? Gott. Doftade. Ja, doftade. Alf luktade gott. Ja, han doftade gott. Han luktade kristdemokrat. Ja. Men ni var ju två programledare. Ja. Det var du och Lennart Ekdal. Och då undrar jag, jag tycker att det är svårt nog att vara ensam programledare. Och då undrar jag, hur vet man när man ska prata när man är två? Har ni någon sån där... Nej. Armbåg i sidan? Men du har aldrig varit tillsammans med någon? Aldrig har jag varit tillsammans med någon. Nej. Jäkligt. Ja.
Nej, men man, det är faktiskt... Vi talade lite om det innan, om man ska ha något tecken. Och det var ganska svårt, för våra soffor var lite så här. Så man satt där, då såg man inte om den andra verkligen hade en fråga. Nej. Så man försökte ha lite tecken, att man tittar på varandra eller, bara, eller gör en ansats att... Lennart, får jag prata nu? Men ja, sådär lite. Men det var inga problem, men ni hittade en rytm? Ja, det är alltid lite svårt. Mm. Men man hittar ju en rytm efter ett tag. Mm. Man måste ju komma in i varandra, det får jag säga. Det förstår jag varför man borde jobba två och två. Man måste ju, ja, men man lär ju känna varandra efter ett tag. Ja, det förstår jag, men... Mm. Ja. Du hade ju också hemliga utfrågare. Ja. Och det ska du också få, Alice. Du ska också få, vi ska ta en titt på dina hemliga utfrågare. Sitsa, kan du gissa? Nej, men någon glittrig karl. Lasse Berghagen. Men... Nej, vi får se så småningom. Ja. Får se vilken vi som får ställa några korta frågor på slutet då. Mm. Det blir spännande. Ja, det blir spännande. Sen så måste jag också säga en sak. Vem skulle du inte vilja att det var? Vem skulle du inte vilja att det var? Ja, Göran Persson. Det kan ju vara det här glittriga. Det är ju väldigt karaktäristiskt för Göran just. Du kanske känner honom på några andra sätt. Precis, Göran upp i dagen. Du, en sak apropå ditt uppdrag som partiledarutfrågare så ska jag berätta att vår politiska specialreporter här på Sveriges Television, KG Bergström, gick ut redan i våras på ett journalistmöte och jag fördömde ska jag väl inte säga, men hade lite åsikter på att till exempel du skulle hålla i de här utfrågningarna. Han sa bokstavligt talat så här, att låta, han tyckte liksom att det var för lite politisk tyngd i dig. Att låta Alice Bah och Stina Lundberg hålla i partiledarintervjuerna i tv är som att låta Annika Lantz göra det i radio. Han bara, vad är det värsta jag kan komma på? Vad är det liksom? Men det är jätteroligt. Han sa så här. Det här är sant. Det här är från ett men det är nästan för roligt för att vara från honom, eller? Det är jätteroligt. Som KG Bergström skulle hålla i Världens barngalan och försöka vara mänsklig. Men hur reagerar du på det här? Nej. Alltså jag reagerar inte så mycket på sånt. Nej. Jag tycker det är viktigt att känna i saker och ting som jag gör att jag kan välja. Och då kan jag välja, ska jag bli ledsen eller ska jag ta åt mig eller ska jag vara glad och se att han är kanske lite ledsen eller bitter eller avundsjuk. Ja, jag träffade honom i tv-matsalen. Han har ett underbart handslag, torrt och fint. Ja. Men nu är du tillbaka i rampljuset, Alice, lite grann. Eller har varit nu under de här partiledarintervjuerna. Mm. Hur känns det att vara tillbaka i tv? Ja, det känns bra. Och jag har ju valt att göra det, så det känns bra. Ja. Men det känns bra att inte vara i tv hela tiden. Ja, just det. Det är få som är det precis hela tiden. Ja, men jag menar... Men det är ju lyxigt att kunna välja. Är du rädd att bli bortglömd? Är det därför du hoppar in och gör Nej. Sånt här då? Nej, brukar du tänka så? Nej, korta stunder. Ja. Nej, jag har aldrig tänkt så. Jag skriver fan vad mamma led i ett år, Alice. förlåt, jag tappade kontrollen om det. Nej. Nej, det är inte så viktigt. Har du märkt av något av den här totala sexcirkusen som uppstår kring programledare? Nej. Men det, jag förstår att du är så förvånad ut. Vissa gör det, men jag läste i somras tre romaner om tv. Mm. Och i alla framställs det som att programledare, det är liksom, alla vill ligga med programledare. Alla vill stöta på programledare. Det är helt otroligt. Ja. Och jag har kollat upp lite här hur det funkar här på SVT. Mm. Kan kolla. Du, vill du ligga med mig? Jag vet inte. Får man OB? Du, skulle du kunna tänka dig att ligga med mig? Måste jag? Jag tänkte att kanske kunde tänka dig och, jag vet. Men du då, vill du ligga med mig? Nej, jag ska ligga med Rune. Men du är inte drag? Nej. Man ska inte tro på allt som står i böcker. Nej. Du känner inte heller igen det. Nej, tyvärr inte. Jag också. Säga. Tyvärr inte. Ja, nej, jag har aldrig fått några erbjudande. Så. Men tror du, apropå det vi pratade om tidigare, tror du att om du försvinner rampljuset, tror du att du förlorar din makt att påverka då? Alltså om du
Nu jobbar ju på Skandia med idéer för livet, men då syns det ju inte och inte på första sidan. Fast man kan ju påverka människor på olika sätt, eller påverka sin omgivning på olika sätt. Att just göra genom media behöver ju inte vara det bästa sättet, även om det kan vara ett bra sätt. Fast det viktiga är ju, jag tror att man blir stark om man är där man vill vara. Mm. Och känner man att man vill vara på tv och påverka genom tv-mediet, då kan man nog göra det på ett bra sätt. Men känner man att man inte vill vara på tv utan påverka på andra sätt, då är det nog det bästa att göra. Alltså om man har chansen att välja att vara där man kan vara som bäst och inte ta det. Om man vet det. Om man vet var man är som bäst. Ja. Jag vet inte, jag kan vara jättebra på spjutkastning för jag har aldrig provat det. Nej, sådana saker kan plåga dig lite. Men så brukar jag säga när jag får brev från unga människor eller om jag är någonstans och talar för framförallt unga tjejer. Då säger de ofta, jag kan inget eller vad ska jag bli? Då frågar jag dem, men har du testat allt? Mm. Har du testat att kasta spjut? Du kanske är jättebra på det. Du är också aktuell för att du har gjort intervjuer med Kronprinsessan för en bok som kommer ut i höst. Ja. Och jag vet att du har sagt att du tycker det finns ganska mycket tillrättalagda intervjuer med kungahuset. Ja. Och vad har du gjort då som gör att det här inte blir tillrättalagda? Ja, det får man se. Nej, nu säger du. Nu säger du. Nej, men det handlar ju om många saker. Om tilltal, om vilka frågor man ställer. Jag sa ju ja till att göra de här intervjuerna för att jag var nyfiken. Mm. Hade fördomar och funderade mycket kring vad makt är och hur formar ens uppfostran, ens personlighet och det man vill med sitt liv. Och hur är det att liksom vara född till att vara kronprinsessa? Ja, och ska bli, eller förlåt, det kan jag tycka. Nej, men man kan ju, kanske inte. Det var de frågeställningar som låg bakom mitt ja. Vad hade du för fördomar? Ja, men fördomar, så här, vad gör de? Går de runt i fina salar? Allt sådana där naiva föreställningar. Ja, men det är klart de går runt i fina salar. Nej, men allt, och så där med, är deras engagemang, är hennes engagemang äkta på riktigt? Men om du frågar det, tror du hon säger nej, för fan, jag skojar ju bara, jag skiter i det här. Ja, man får ju se. Ja, vad spännande. Ja. Varför valde de dig? De sa att de valde mig för att de hade sett vad jag hade gjort innan, eller tidigare. Mm. Och att de tyckte att jag hade ett bra tilltal på något sätt. Det är väldigt lustigt, för Taras Wahlberg vet ju vad jag har gjort innan. Men inte frågade hon mig. Ja. Nej, men hon var ju med här i ditt program. Jag var så här nära för att bli prinsessan Madeleines mentor. Va? Du var det? Ja, men jag tog upp det med henne. Ja, med Taras. Sa hon då? Ja, vad sa hon då? Nej, men jag sa så här, vad kul det var i fredags. Ja. Hon bara, ja, eller hur, sa hon. Och sen vågade jag säga mig, där vågade jag inte. För då blev jag så bara, ja. Den där underbara programledaren Annika som var så mycket inifrån och ge. Och stickade så många istället för att vara på söp. Hon tyckte det var kul också. Ja. För det här är närmsta hovet jag har varit. Jag är inte så nära hovet. Nej, men är ni polare nu du och Victoria? Nej, brukar du bli polare med alla du intervjuar? Ingen. Jag vet inte om det handlar om mig. Nej, det är vi inte. Du har den inte i mobilen? Nej, det har jag inte. Smink och killar? Nej. Okay. Jag har några frågor som jag tänkte, nu vet jag att de kommer lite sent kanske. Man kanske kan stoppa in ett extra blad om det är så att... Ja, men den är tryckt? Ja, jag inte tryckt. Den är på väg till tryckeriet. Ja, då så bra. Jättebra, då får du med dig de här. Ja. Och du såg hemliga gästen sprang förbi. Ja. Jag såg i monitorn. Jag såg inte ansiktet, jag såg bakifrån. Nej, det är bra. Hemliga gäster ska man inte... Var det inte det? Nej, det såg jag bakifrån. Vad synd, det trodde jag. Det är hemligt för mig också, verkar det så. Du, här har vi tre frågor som jag skulle vilja att du kanske ställer om du får en chans till. Okej, om jag får chans att komplettera. Just det. Mm. Är hatt verkligen ett plagg för ungdomen? Okej. Har du frågat det? Nej. Nej, du ser, du missar alltid. Det är någonting... Ja, fast det känns det viktigt. Lite. Okay. Det tycker jag nog. Har ni hovnar? Det var jättebra! Har du inte frågat det? Nej, det har jag inte frågat. Jag kunde tänka mig det. Har ni hovnar, annars vet jag vad ni kan få tag på. Och sen så om svaret blir nej på det här med hovnar. Mm. Hur blir man hovdam och är det bra betalt? Ja, okej. Okay. Nu ropar de faktiskt att den hemliga gästen är på plats. Det är dags för dem att komma in. Välkomna in! Välkomna, Henry och Robert Brunette. Det är inte bara land som har mage. Nej. Det här trodde jag var Lasse Berghagen. Varsågoda, shoot, alltså, som vi säger i branschen. Alice, vi står ju för kulturdelen i det här programmet och därför så har vi vill ställa några frågor till dig. Ja. Som jag alltid undrat över vad du skulle svara. Man blir lite nervös med så här.
Det blir inget okej, vi har suspensar på oss. Det är inga problem. De är utklädda. Jag bara sätter, för jag blir rosa till mig. Vad tycker du bäst om? Alltså, killar med bar överkropp och clownnäsa eller tjejer i G-sträng? Eller supersexiga cirkusdirektörer i trikor? Ja, jag tar nog supersexiga cirkusdirektörer i trikor. Mm. Jag visste det. Ja, faktiskt av de alternativen. Så, då har vi en fråga till och det är, vad tycker du bäst om? Popcorn eller sockervadd? Eller supersexiga cirkusdirektörer. Popcorn. Ja. Parkett, loge eller manege? Eller supersexiga cirkusdirektörer. Wow. Det är för att man känner att debatten är het. Så ni får fortsätta efteråt. Tack snälla för att ni kom. Hur tror ni det går för Alice i valet? Jag tror att det går väldigt bra för Alice i valet. Att hon klarar sig på söndag bakom skärmen? Det tror jag framför och bakom skärmen. Okay. Alice klarar sig alltid. Tusen tack, Henrik och Robert Ronett. Alice. En sista fråga till dig också. Mm. Hur tror du att det går i valet? Hur tror du det går i valet? Mm. För de olika partierna. Just det. Jag tror det går bra. Alice Bah! Hanna Widells läskigaste skräckfilm. När svamlet tystnar. Husägarens läskigaste skräckfilm. Jag vet vad du borde gjort förra sommaren. Husägarens läskigaste uppföljare. Jag vet fortfarande vad du borde gjort förra sommaren. Förra veckan så hade jag ju Anneli Alhanko på besök och då visade jag bland annat den här bilden när hon var klippdocka i Året runt. Och ni förstår, det här har inspirerat en av våra tittare så till en milda grad att hon har gjort en egen klippdocka. Det är Kari Eklund som har skickat in en klippdocka på mig, förstår ni. Där man kan välja mellan före förlossningen, man kan välja efter förlossningen. Och Kari har till och med varit så uppmärksam så hon har placerat en liten dubbelhaka här som man kan föra på här. Är inte det fantastiskt, Kari? Tack snälla. Skicka gärna saker hit till i Aftonlands. Märk kuvertet bara med inte till hönan så jag vet vilken del av posten som jag ska bränna och inte. Sen har vi ju fått tittarreaktioner också som vanligt. Bland annat har jag fått ett från Emmy som skriver hej. Det känns fantastiskt skönt att ha Rickard tillbaka som nyhetsankare på morgonnyheterna i SVT1. Han är en människa som gör att jag inser att det faktiskt finns personer som är mer förvirrade än jag, morgontrött och höggravid. Och hans förvirring är ljuvlig, så jag vill sända en varm kram till Rickard med orden skärp er inte, skärp dig inte. Och jag tycker det här är så otroligt fin, det är en sån fin satsning på något sätt att slippa sig känna riktigt så mycket som en gravid kossa som man ändå är. Så uppmuntrar man folk som verkar lika förvirrade som man själv. Så därför skulle jag vilja passa på att säga här nu, skärp er inte till Runar, Jan Myrdal och Bridget Bardot. Tack så mycket, tack. Det var lite privat hälsning bara. Sen har vi också fått ett brev från Gunnar som skriver. Har inte TV några ljudtekniker? Nu måste jag fungera som det och kan inte släppa kanalväljaren för jag måste ständigt justera mellan musik och prat. När jag hör pratet bara vrålar musiken. När musiken är bra hör jag inte pratet, skriver alltså Gunnar. Men du förstår nog också du Gunnar att vi har ljudtekniker här på Sveriges Television. Och för att bevisa det så följde i Aftonlands med dem en helt vanlig arbetsdag. Ditåt ska vi. Okej. Kolla. Ja, kolla fåglarna. Fan, vad rosa de är. Och då sa ju Kerstin det att... Hackspett. Ja, visst. Att jag inte lyssnar på hennes behov. Men fan, jag har ju tinnitus. Fan, vad stor den är.
Fan, vad lata de är. Sådär, okej grabbar. Tack för idag. Det var ju skittrevligt här. Klockan är väl 5 och ingen har ringt om övertid, så jag går väl hem. Mm, ses imorgon. Tjena. Hej, hej. Hej då. För att imponera på min nästa gäst så har jag låtit sy upp den här. Titta, en diskokula. Ja, ni blev lite imponerade i alla fall. Hoppas hon blir lika till sig. Här är Lena Philipsson. Vad säger du? Ja, det var jävligt fyndigt. Jag var ju så glad att du tycker det, för jag är ju också lite av en duktig flicka, precis som du. Då vill jag ju gärna, tycker du att den är fint sydd också, eller? Ja, får vi titta. Är det du som har sett den? Inte för nära. Nej, inte för nära, nej, okej. Jag tänkte precis titta på sömmen, men det fick jag inte då. Det finns ingen sömn. Jag gör så där så länge. Jag vill ju gärna att det ska framstå som att det är duktig. Men hur märker man på dig? Hur yttrar det sig att du är en duktig flicka, Lena? Ja, jag gör det som förväntas av mig. Mm-hmm. Jag dyker alltid upp. Man hittar mig inte på någon bar någonstans när jag ska vara på ett möte och sådär. Det är alltid ordning och reda på något vis. Jaha. Rätt skötsam och så. Så jag får liksom anstränga mig för att vara lite misskötsam faktiskt. Du anstränger, går det bra skulle du säga? Ja, sådär. Vill du hjälpa mig lite? Vad gör du då? Jag är ute sent fast jag ska upp tidigt nästa dag. Vad är sent? Är det efter 11? Nej. Vad är det då? Ja, det är väl, det ska vara jobbigt då. Alltså kanske 4-5 sådär. Jaha, oj. Ja. Ja, man får liksom se till att det händer någonting lite mer rock'n'roll och inte så mycket slager. Aha, oj då. Ja. Jag vet inte jag hur det ska gå till. Alltså? För mig. Nej. Men alltså jag måste fråga dig, blir du också sur om inte du är bäst på urinprov? Nej. För jag kan känna, förstår, jag vill till och med pricka muggen bäst. Förstår, det är inte riktigt normalt. Nej, men du vet, jag lever ju efter principen att det kommer aldrig att gå. Nej. Så att jag är liksom förberedd på att jag kommer missa muggen. Är det så? Ja. Så blir du alltid positivt överraskad. Jag lyckades gå upp idag. Jag kommer över tröskeln, är det så? Ja, fast lite sådär. Jag har den inställningen. Det är lite grann för att skydda mig själv, tror jag. Att man är beredd på att det värsta kan hända. Man lägger ribban jävligt lågt så. Uh-huh. Så vet man att man kan ta sig över och så blir man inte överraskad om det går dåligt. Så att jag missar förmodligen muggen och då vet jag det. Att, det gör inget. Då vet du att det är dags att tvätta händerna. Om inte annat. Har du alltid varit en duktig flicka? Är det något som har hängt med sen du var barn? Ja, det är det. Hur började det? Ja, hur började det? Nej, men det är väl, man är skötsam i skolan, gör sin läxa. Det var ju mycket så när man var liten och gick i skolan. Att man skulle göra det, man blev tillsagd och det skulle vara ordentligt och inte sticka ut åt något håll utan... Nej. Jag hörde att du blev helt förstörd någon gång när du trodde att du hade tagit med dig fel när ni skulle ta med bokstaven A till skolan. Ja, vi skulle samla ihop bokstaven A till nästa dag. Och jag hade väl inte riktigt lyssnat då på fröken hur detta skulle gå till då. Mm. Och då var det min mamma som sa att nej, men det vet jag. För det gjorde din stora syster, hon är ett par år äldre än mig. Det gjorde hon när hon gick etta. Man ska klippa ut olika bokstäver A ur tidningen och så tar man med sig det till skolan. Och så la hon fram en tändsticksask då. Som jag skulle lägga de här bokstäverna i. Och jag litar ju inte på att hon visste någonting om den saken. Hon var ju bara din mamma. Jo, men det var ju ändå 2 år sedan min syster gick i etta. Så jag var väldigt, det kunde förändras. Jag såg framför mig att fröken skulle liksom fråga när jag la fram tändsticksasken då. Vad har du där, Lena? Ja, en tändsticksask. Ja, vad har du lagt i den, sa du? Bokstaven A, så skulle det vara fel, det skulle vara hemskt. Mardröm! Gick det bättre med B sen? Kände du dig lugnare då? Ja, för då visste jag hur det skulle gå till. Ja, underbart. Förlåt. Jag vet ens ett litet läckage du har faktiskt ändå. För att, som gör att du inte verkar lika duktig, det är att du tydligen pratar engelska högt för dig själv när du kör bil. vad säger man? I'm driving. Ja, precis. Ja, det är faktiskt svårt att förklara. Ja. Hur låter det ungefär? Ja, jag kör och så här. Jag gör gärna så här. I'm going into town, yeah. Så jag pratar rätt dåligt då. I'm going to do some shopping och så åker jag omkring och så här, I'm going to find my parking place. Och...
I'm driving around and jag kan inte hitta någon parking place då. Så det blir så pinsamt och kör jag flera varv runt och hittar liksom ingen. Så jag får åka hem igen. Jag säger damn också. Fast jag är ju lite konstig. Ja, det är uppenbart. Ja. Vi ska göra en sak du gör, Lena. För nu verkar du som att du inte riktigt är lika duktig som jag. Mm. Jag tänkte göra ett duktighetstest på dig. Det är tre frågor bara som du ska svara på. Så du kan vinna mina avgångsbetyg. Var de bra då? De var utsökta, måste jag säga. Nu ska vi se. Vad mår du sämst av, Lena? Att försova dig eller att sova? Att försova dig. Okej. Du är så duktig att du har lärt dig att inte säga vad var det jag sa rent ut utan bara i ditt huvud. Det är lite blandat. Det är okej. Okay. Ja, det blir svårt att räkna upp det här. Nu är det en bildfråga. Aha, okay. Och den lyder så här. Vad tänker du på när du ser den här bilden? Tänker du, de är män? Eller, jag måste bli bättre på att stryka mina blusar? De är män, tänker jag på. Det. Jaha, oj, ser du. Då ska vi se. Då får du 48-52 poäng, står det här. Okej. Okay. Jag räknar snabbt som, du vet, jag hade bra i matte. Du är en duktig flicka men måste vässa dig ytterligare för att bli riktigt neurotisk. Du har lärt dig att säga nej men har fortfarande inte riktigt fattat vad det betyder. Stämmer det? Känner du igen det? Nej. Faktiskt inte det, för att jag har blivit väldigt bra på att säga nej. Jaha. Ja, men det är ju någonting som händer när man blir äldre. Man blir faktiskt, man blir bättre på att säga nej. Och säga vad man tycker och ta bort sånt som inte man tycker angår en. Eller som man inte har lust att göra och så. Jag vet att du har gjort saker i ditt förflutna som du... Jag vet speciellt en sak som har... Du har ifrågasatt att du gjorde det här lite efteråt. Mm. Vi ska se. Vissen Wolters fötter. Ja, men jag var 20 då och när jag kom in i tv-studion. Jag visste att jag skulle sjunga låten, det visste jag ju. Men Sven och jag skulle sjunga tillsammans, hette det från början. Så kom jag in och så fick jag syn på då, det var en björnfäll som låg på golvet då. Jag fattade ju direkt. Det var ju inte Sven som skulle ligga på björnfällen, utan det var ju jag. Och man är för rädd för att säga nej då. Jag var ju så jätterädd också. Sven, han höll på att äta upp mig med blicken. Ja, men jag blev upp till jag var jätterädd, var jag. Skulle du göra om det idag? Jag skulle i princip kunna det, fast då skulle det liksom ske lite mer på mina villkor, ja. Det skulle Sven vara bättre förberedd. Sven på fällen, och jag med pipa. Då kanske. Ja. Men jag har varit med om en lite liknande sak. Det kanske inte riktigt lika fysiskt, men här ska du se, det var precis första säsongen jag skulle göra det här programmet. Det var lite ovan med den uppmärksamhet som tv skapade. Då ser man den här bilden, redo för strid, Annika Lantz. Och sen plötsligt så satt jag uppflugen för den här kusen, förstår du? Ja. Hur gick det till? Hur gick det till? Jag satt där och tänkte, vad är det som har hänt? Vad är det som händer när man säger ja till sånt här? Ja, men du kanske inte visste om det. Ja, men någonstans och så kom de med hästen, så känner när han släpat dit en häst. Nu måste jag ju göra det. Du kan inte säga nej nu när man tagit dit rustning och hästen. Någon har virkat den här rustningen och hela grejen. Ja, nu måste man ju ställa upp. Ja, men lite så, för jag känner verkligen att det känns otroligt olustigt. Men hur förhindrar man det här nu? Hur förhindrar du sånt här? Det är bara att säga att det här har vi inte kommit överens om. Så att det är mycket enklare idag. Det är det här har vi inte kommit överens om. Nej. Det är ett utmärkt uttalande. Ja. Nej, det passar inte mig. Det passar inte riktigt just nu. Nej. Men när du ändå är här och har lite koll på kläder så måste jag bara fråga dig en sak. Jag hittade den här när jag var ute och handlade om sistens. Har du någon aning om, nu ska vi se så det lätt här, vad det här kan vara? Om vi tar och tittar på den här fram. Ja, vad ska vi säga? Det är väl ungefär size med diskokulan här fram, jag förstår. Kolla. Men titta på det här. Det är en stringstrosa för gravida. Allvarligt talat, det är inte det fantastiskt? Allvarligt talat. Kolla.
Men vilket hål ska man ha den åt? Sluta, vad läskigt. Bebisar. Men jag undrar så här, rumpan blir också väldigt stor när man är gravid. Så jag tänkte man kanske ska ha den här fram om man är välrakad. Att det är den? Eller? Ja, kanske det. Hemma i smyg. Hade du på dig en sån här? Nej, jag tror faktiskt inte det fanns då en sån. Det är nog något nytt påfund, men ja, nej. Det är tur att de gör så mycket framsteg på forskningssidan. Det är det faktiskt. För det är ganska deprimerande. Första gången jag var och tittade på mammakläder började jag gråta. Det var någon som sa att graviditet är ingen sjukdom, men det ser jävligt bisarrt ut. Nu har du nypremiär på din show på torsdag. Mm. Liten discoboll, det saknas inte någon på... Jo då, vi har faktiskt en discokula, vi kan behöva en till. Ja men eller hur? Vill du vara med? Ja men då ses vi på torsdag. Ja! Lena Philipsson! Kanotguldmedaljörerna Henrik Nilssons och Marcus Oskarssons läskigaste skräckfilm. Motorbåtskajaken. Killinggängets läskigaste skräckfilm. Evil Cred. Jag måste säga att jag har en underbar redaktion. De lovade mig att om jag kunde sända halva den här säsongen utan att det började läcka ur mina bröst så skulle jag få välja vilket uppträdande jag ville. Och jag valde någonting som jag trodde ärligt talat var helt omöjligt. Jag fick det. Jag är förvånad. Här är Torsten Flink, Siv Malmqvist, Revolutionsorkestern idag, förstärkt med Bill Örström i Where the Wild Roses Grow. De sjunger om vildvuxna rosor. Men min ros var slunken och grå. Så varför så vildvuxna rosor? När min ros bands mot slottsmuren vår. Från vår allra första minut visste jag hon är min. Den där jungfru så skön. Det blekaste skinn och tog tag i min skräck. Utan ett ord, lika stark som att rosor röda som blod. Så knackade han på och steg in i mitt rum. Jag frös när hans läppar mötte min mun. Jag lät en man se mot min kropp. Med de slitnaste ögon så fyllda. När rosor. Men min ros var stympad och grå. Så varför så vildvuxna rosor? När min ros bands mot slottsmuren på. På andra dagens morgon fick hon så rosor över sin byst. Lika röda som din läppar. Jag på natten fått syst. Vill du följa mig nu? Ditt rosor bo. Jag kastar din boja. Vår kärlek får ro. I gryningen kall ropar han som mitt namn. Som ett skadskjutet fartyg utan någon hamn. Så lugn och bestämd som ett barn mot min bröst. Men rosor blöder och snart blir det hög. Grå. Så varför så vildvuxna rosor? När min ros bands mot slottsmuren hård. Jag vill komma in, men något ropar han. Hennes skönhet så flyktig, mitt hjärta så kall. Varför blir det vildaste rosen som stenen så grå? När det röda är det enda jag kan och jag vill förstå. Vår sista kväll gick vi dit, dit där rosorna gro.
Han kysste min kropp där skuggorna bor. När jag hörde hans röst av skräck den mig band. Nu står han framför mig med svärd i sin hand. Hennes skönhet jag sargar, allting är svårt. Jag skiter, jag är vidrig, jag är äcklig, jag kåt. Allt vackert ska dö, vår värld är för hård. Nu sover hon fredigt där i rosornas vår. Han sjunger om det vuxna rosor. Men nus var stämpa då på. När min ros bands mot slottsmuren gå. När min ros bands mot slottsmuren gå. Siw Malmkvist, Torsten Flinck, gör om det om ni kan. Innan vi slutar för idag så vill jag påminna om att kampen mot terrorism går vidare. Den här veckan är det Saddam Husseins älskarinna som har gått ut och avslöjat att Saddam, han äter Viagra, han färgar håret och han älskar Pierre Cardin-kostymer. Så det är inte konstigt att Bush och Blair vill lägga vantarna på honom, kan man säga. Men att kalla hårfärgningsmedel för kemvapen är väl ändå gå lite för långt, va? Vi ses nästa vecka, då kommer Mona Sahlin hit! Hej!